Vilken film, tv-serie tycker du mest verklighetstroget speglar det kriminella livet? Jag skulle nog säga Gomorra. Den speglar inte allt, men den är godkänd. Vilka rappare ligger farligast till enligt dig? Tror du många rappare ligger illa till som beblandar sig och smygdissar? Har någon försökt att goa dig? Ja, det har hänt. Vad tror du man behöver göra för att vända den råa utvecklingen av kriminaliteten idag? Jag tror staten måste öppna en myndighet som man kan medla i de här konflikterna. Det är bäst. Sätta dit folk blir bara värre. Typ gamla kriminella som snackar med gängen. Jag försöker ta mig ut, men de låter mig inte. Vad ska jag göra? Beklagar, måste vara hemskt. Mitt tips är om du har skulder, betala dem, gör rätt för dig och kontakta någon avhopparverksamhet. Hoppas det löser sig för dig. Vilken narkotika genererar mest vinst? Kokain. Har du backstabbat någon? Aldrig. Vad tänker andra kriminella om hur stort det har blivit i media med denna Shottaz vs Dödspatrullen-konflikten? Alla tycker olika. Jag personligen tycker det är onödigt. Det är en konflikt som verkligen aldrig kommer fixas. Har du någonsin tagit hämnd för något som har hänt dig eller dina vänner? Klart jag har. Det är ett måste. Vad är det värsta du har sett? Har sett mycket. Kan inte gå in på det. Men tror ni fattar. Vad ångrar du mest? Ångrar allt som har med detta att göra. Han sviker väldigt många människor som vill en väl. Hur mycket pengar kostar det att få någon dödad, köpa torped? Varierar jättemycket. Finns folk som har det som yrke och så vidare. Vissa gör det för snabba pengar plus vem man vill få bort. Är det värt att blanda in sig i sånt här när man kan leva ett normalt liv här i Sverige? Absolut inte. Man ska hålla sig borta från allt, inte ens köpa knark, kasta sån skit, droger, alkohol. Man kommer billigare undan att vara hederlig och sig själv. Är du rädd för att bli klippt? Inte nu, men fanns en tid när jag gick beväpnad och med väst 24/7. Har du många ops? Inte många, men finns några som man inte gillar och tvärtom. Vem dödade Einar? Ingen kommentar, men han skapade denna situation själv och fick betala för det. Han var så långt ifrån en gangster. Han skulle göra som Ricky Rich till exempel. Det går dunderbra för honom. Hade säkert gått bra för Einar med, om inte bättre. Om du fick amnesti, skulle du avsluta din kriminella bana då? Alla dagar i veckan. Har du aldrig tänkt på hur livet skulle se ut om du la ner eller aldrig började? Det hade varit perfekt. Måste vara en skön känsla att bara kunna känna sig trygg. Håller du med om att vi nu för tiden i Sverige har fått mer gangbangers än gangsters? Ja, alltså, både ja och nej. Vissa har ju det som yrke att klippa folk. Det är deras affärsidé. Klart han är gangbanger. Men att vara gangbanger måste man vara gangster med. Hur opererar ett nätverk? Helt olika. Men vissa är extremt hierarkiska med mycket folk. Andra inte. Vad lyssnar du mest på för musik? Och vilka artister? Haha, inte så mycket svensk hiphop i alla fall. Gillar old school. Men svensk rap kan lyssna på några få låtar. Som exempel Dre och Yasin. Hur stor faktor är rasism inom den kriminella världen? Jättemycket rasism.
Känner du att du kommer bli skjuten varje gång du är utomhus? Nej, inte direkt. Men vet hur känslan är. Det är hemskt. Kan inte förklara. Ser du många 3D-printade hemmagjorda vapen? Jättemycket. Som exempel så Rocky Ekholm med mera. Respekterar du polisen och förstår du varför polisen jobbar som de gör emot er? Jag respekterar polisen, är alltid trevlig och låter dem göra sitt jobb. Sen finns det några poliser som är horungar. Vad är det jobbigaste med att vara kriminell? Stressen och paranoian. Hur känns ditt samvete när du gör sakerna du gör? För stunden inget alls. Sen kommer det jobbiga och efter det så får du betala för allt när karma kommer och knackar på dörren. What comes around goes around.